Så där. Vilken funktion hör ihop med vilken tolkning av förändringsfaktorn? Och Jag ska ta och titta på de här. tänkte jag först. Minskning med 7 vad betyder det? Ja, Om jag har 100 tar bort 7 så betyder det att jag har 93 kvar. Och 93 så i decimalform är 0,93. Så en minskning med 7 det är förändringsfaktorn 0,93. Och Här nere skriver jag svar. Så Var någonstans här, om någonstans, hittar jag en förändringsfaktor som är 0,93. Och Då är det så att i en exponentialfunktion så hänger förändringsfaktorn ihop med den här, det här X som finns i exponenten. Det här är något startvärde. Så jag letar efter förändringsfaktorn 0,93 och den hittar jag här. Så D hör ihop med 1. Ökning med 3% så börjar jag med 100%. Lägger till 3% så, 3 så har jag 103%. I decimalform är det här 1,03. Och då är frågan var hittar jag en förändringsfaktor som är 1,03? Och Den hittar jag här i B. Så B hör ihop med 2. Minskning med 30 så tar jag 100% från början. Tar bort 30. Så har jag 70 kvar. Det här är detsamma som 0,70 i decimalform. Så det där är förändringsfaktorn som motsvarar minskning med 30 Och så ser jag var någonstans hittar jag förändringsfaktorn 0,7. Och den hittar jag här längst upp. Så jag får A. Den hör ihop med 3. Och det finns ingen annan sån. Nej. Ökning med 30 Så har vi 100 Lägger till 30 Så har jag 130 Förändringsfaktor 1,30. Och så sen så hittar jag den var någonstans. Den hittar jag här vid E. Så E är lika med 4. Minskning med 70 Så då har jag 100 från början. Tar bort 70 Så har jag 30 kvar. Alltså 0,30 i decimalform. Så där. Och 0,3, var har jag den? Jo, den har jag här vid C. Så C hör ihop med 5. Så där, Så där har vi då D1, B2, A och 3. E, nu står det lika med, men e och 4 och C och 5. De hör ihop.